bättre. Den inte pratade om förtätning i villaområden. Och det är ju en väldigt aktuell fråga. Stefan Attefall har ju fått en ny lag genom riksdagen som säger att man ska bygga 25 kvadratmeter till komplementbyggnader om man har ett enbostadshus. Det är ju en uppenbar förtätning. Och för några veckor sedan i Stockholm så var de här vänsteraktivisterna i Allt åt alla som gjorde liksom en aktion som gick ut på att de satte upp lappar i Bromma i Stockholm där de skrev att liksom undertecknat med Stockholms stad och där det stod att nu ska vi börja expropriera villatomterna för att förtäta i Bromma. Och väckte förstås ett visst uppseende med det. Så att det här är då en viktig fråga. Så jag tänkte kompensera den här bristen i min bok genom att inför den här illustra skaran som ni är idag prata lite om förtätning av villområden. Och ska vi släcka lampan som är mot? Just det. Så. Hur funkar det? Jo, så. Ja, nu är det släckt. Det är det släckt. Jag släckte den idag. Ja. Villaägare, ja. Jag tycker inte så mycket om det här begreppet villa och villaägare. Jag vill hellre att man alltså för egentligen så här, villa är ju ett väldigt konstigt begrepp. Vad är egentligen en villa? Ja, det är ju liksom en lantgård i Italien utanför Rom, Villa Lante och sådär. Alltså, det döljer lite grann vad det handlar om, tycker jag. Och det är det att den som är villaägare är ju fastighetsägare. Man äger sin tomt. Och jag skulle vilja slå ett slag för den idén att villaägarna är fastighetsägare och kan också vara fastighetsutvecklare och byggherrar. Och här ser vi ett typiskt villaområde. Det här är kvarteret Folkvisan på, i Västerled i Bromma. Som det ser ut. Och när man äger ett småhus, då äger man ju inte bara sitt hus, man äger ju en fastighet, man har ju fast egendom. Och på det sättet så skiljer sig faktiskt inte fastighetsvillaägarna särskilt mycket på principiellt plan från de som äger tomter inne i Stockholms innerstad. Här är kvarteret Draken i Södermalm i Stockholm. Det här är också tomtägare som har hus på sina tomter. Och på ett sätt kan man ju säga att villastaden påminner ju mer om innerstaden än vad ett bostadsområde från 70-talet gör. Där är ju liksom inte alls samma grundläggande struktur med gator och kvarter och tomter. Och det intressanta med det här, de här två kvarteren är ju då att om man tittar på det ur liksom tomtkartan, vi ser här ser ni då kvarteret Folkvisan och här har ni kvarteret Draken, om ni ser det. Det är någon tur i vägen. Så ser ni att alltså de här kvarteren är ju identiska. Kvarteret Folkvisan då är det är liksom hela kvarteret är 56 gånger 136 meter. Kvarteret Draken är också 136 meter lång, men är lite bredare, 64 meter. Och det typiska tomtmåttet i det här småhusområdet är 20 gånger 28 meter. Och det är precis typiska tomtmåttet även inne i Stockholms innerstad. Så i själva verket så är ju det här, alltså de här villägarna skulle ju kunna bygga kopior av de här husen in på Södermalm på i sitt kvarter. Det skulle gå alldeles utmärkt. Och i själva verket är det ju också så att Södermalm är ju en förtätad småhusstad. Så här, det här är ju en ganska typisk bebyggelse från tidigare, som då tidigare har helt dominerat Södermalm. Det här är faktiskt precis i närheten av det här kvarteret Draken. Det här är Volmar Ryksgatan 3 och det här är vid förra cirkelskiftet. Och om vi tänker efter, om jag har varit på Söder så vet jag att många av de här husen har vi ju faktiskt sett. För vi har, det finns ju faktiskt kvar häpnadsväckande många av de här enbostadshusen på Södermalm. Just. Och om man då tänker så här, hur gör man det här då? Ja, det finns ju exempel på det här i Stockholm. Alltså exploateringstrycket på fastigheter i Stockholm är ju nu så högt att det är
inte helt ovanligt att man faktiskt köper villatomter, och om det finns en byggrätt så kan man bygga ett sånt här flerbostadshus. Det här är ett exempel som är från Aspudden, Slytersvägen i kvarteret Sotönan, som är ganska nybyggt på en gammal villatomt. Och det finns också exempel i Äppelviken där man råkade ta bort begränsningen i byggrätt när man sålde de här tomträtterna till tomtägarna. Och frågan är då så här, hur gör man det här? Ja, men det första man måste göra är naturligtvis att det här kan ju inte tillämpas på ett något slarvigt sätt, utan naturligtvis så måste man ju först och främst göra en kulturhistorisk inventering, så att man inte liksom ger tomtägarna rätt och riva en massa värdefulla Rönnersberg-villor i Nacka eller någonting sånt. Så att man måste ju liksom se vilka områden det är som kan komma i fråga för det här. Men om det fina med det här är att kommunen behöver ju inte göra så mycket mer än att göra en ny detaljplan som medger en större byggrätt som gör att man kan bygga sådana här hus. Och för att gör man en sån här villatomte tillräckligt stor byggrätt, då kommer det bli så att när man ska sälja sin villa, då kommer man att få mycket mer betalt om man säljer till någon som vill bygga flerbostadshus på tomten än om man säljer till någon som ska bo i huset. Så det kommer att finnas en mycket stark ekonomisk drivkraft att förtäta i området. Och dels en tredje sak som man måste tänka på är att i de här villaområdena så är ju gatan ofta väldigt smala och funkar inte för den här så tät bebyggelse, så att man måste ju samtidigt se till att om man utnyttjar den här byggrätten och bygger sånt här hus, så får man släppa till en bit av tomten mot gatan så man kan bredda gatan samtidigt. Och på det sättet så kan ju det här bli en process som drivs enbart med en ny detaljplan som drivkraft. Och då kan man säga så här, det är klart att det här är ju inte kanske konfliktfritt. Men det är lönsamt för de som i de här kvarteren, de kan trösta sig och gråta hela vägen till banken. Och det ger fler bostäder naturligtvis. Det blir ju 12 bostäder där det tidigare varit en bostad. Och vi får ju också en rättssäker process eftersom det här då styrs en detaljplan och bygglov och så vidare. Och här har vi ju då svagheten med det som regeringen har, den här nya lagen om de här 25-kvadratmetershusen, som vi fick en väldigt hård och skoningslös kritik av lagrådet för att det inte var rättssäkert att man får att utanför den normala processen får bygga så stora hus på sin tomt. Så tack så mycket, Ola. Ditt medskick till bostadsministern är vad då? Alltså, medskicket är väl till oss alla. Jag tror att många här är jobb och kommuner sitter i regeringen. Och egentligen så tycker jag så här, ett stort problem, det tror jag idag och Stefan Attefall är helt överens om, är ju det att det här är ju egentligen inte en fråga för regeringen. Utan det här är ju en kommunal fråga. Alltså kommunerna har planmonopol. Regeringen kan inte bara under väldigt speciella omständigheter, det har också dykt upp nu i samband med Slussen-äventyren i Stockholm, så kan man begära att staten går in. Men annars är det här helt och hållet en kommunal fråga. Okej, tack så mycket, Ola. Gå ingenstans, du får jättegärna vara kvar. Du stannar. Civil- och bostadsministern Stefan Attefall, scenen är din. Ska vi släcka det här så att vi har det där i ögat? Projektorn i pannan på ministern. Du klär ju i hus på pannan, men inte om det är så bekvämt. Stefan Attefall, ska vi börja lite grann från början bara. Du ska strax få reflektera över det Ola har sagt. Men du har nyligen bett Boverket utreda varför det byggs så få småhus. Varför har du gjort det? Jag har varit på, jag tror sammanlagt är klart, 17-18 seminarier den här andrasveckan. De flesta handlar om bostadsfrågor. De flesta har handlat om just hur förtätar vi i staden. Det har handlat om bullerregler som gör att vi kan bygga mer kollektivtrafik nära. Det handlar om hur vi ska stärka hyresrättens situation, hur vi ska förkorta planprocessen, överklagande frågor, hur vi ska skapa fler bostäder. Bara många handlar om just fler bostadshus.
Och vi ser också hur fler bostadshus, bostadsproduktionen ökar. Vi ser att vi landar i år på 37 000 påbörjade lägenheter för bostäder. Nästa år passerar 40 000 om prognosen håller i sig. Och den kraftigaste uppgången ligger på flerbostadshus. Det byggs nu lika mycket hyresrätter som bostadsrätter. Har inte alla uppfattat ännu. Det kan bra tala om det. Men vi ser att småhusbyggandet inte ökar i samma takt. Vi ser också, det var som Jakob var inne på, olika undersökningar. Demoskop, länsförsäkringar, ni själva har gjort en liten enkäter vid lägarna. Jag såg också att det fanns en del andra handelskammare med studier. Och vi märker det att det finns många människor som vill, förr eller senare i livet, bo i ett eget småhus. Och frågan är då, varför svarar vi inte upp även mot detta behov i tillräckligt hög grad? Och vi ser framförallt kanske i storstadsregionerna att den ska säga småhusbebyggelse som var förr inte är på samma sätt. Och då är min enkla svar på frågan det är att man måste faktiskt lösa de problem människor har. Bland annat därför vi har konstruerat de här så kallade attefallshusen. Det vill säga, känns det att ha ett projekt som heter ditt efternamn? Ja. Ja, men jag måste bara fråga, Capolicchio-huset, jag skulle vara jättestolt om något sånt skrevs in i historieböckerna. Var det någonsin någon vi kan, just det alternativet diskuterar vi inte. Nej, men det kan komma. Ja. You never know. Vad betalar du? Ja. Kan du bara svara på den frågan? Ja, men det känns jättetrevligt om man förknippas med en byggnad som löser många människors problem. Men finns det inte risk också för att det där jädra attefallsprojektet med grannar som klagar om man bara bygga? Men jag brukar säga så här, om man får bara kalla det för attefallshus om man har bra relation med sina grannar och bygger vackra hus. Annars heter det något annat? Ja, annars heter det något annat. Du kollade inte med Birgit Friggebo innan du... Friggebo, den kommer att leva och ska leva. Det här är en utöver det. Men jag noterar också att mina små försök till att förtäta villaområden är ganska blygsamma gentemot Olas. Så jag tror att i den meningen så tror jag att det är ganska försiktiga förslag. Men min poäng är att när man inte möter upp det här behovet som faktiskt finns, så måste man fundera på hur kan vi göra det. Och det är Boverkets uppdrag ligger att titta på vad är det som gör att vi inte får fram tomter. Och hur kan vi skapa den moderna, urbana, men också kollektivtrafik, smarta, miljövänliga, ska vi säga, småhusbebyggelsen. Hur kan vi så här, utveckla det här konceptet? För att ingen av oss vill tillbaka den amerikanska villamattor, eller vi har inte ens varit där i Sverige, vill jag påstå, med några enstaka undantag. Och det där utmaningen ligger till Boverket, fundera på de banorna. Och då vet vi bland annat, via undersökningar som har kommit alldeles nyss, att tittar man på exempelvis miljöbelastningen, koldioxidbelastningen av en hus, så ligger ju majoriteten enligt de olika kalkylerna på produktionsfasen. Och bygger man då ett småhus i trä, så kanske man är miljövänligare i byggnaden när man bygger ett flerfamiljshus i betong i innerstaden. Alltså man måste titta på ett hus hela livscykel för att göra en korrekt bedömning hur klimatpåverkan är. Och så måste man titta självklart på transporter och liknande saker. Jag tror också en fördel med småhus är ofta också att förutom att man får kanske en egen täppa, man får egen trädgård och en gräsmatta och barnen kan leka och allt det här som förknippas med småhuset, så får man också man får ju mera makt i sin egen hand när man får äga sitt hus, men man får också en känsla att man kan bygga vidare. Huset kanske inte är så stort i första steget. Man kompletterar och då kan man växa i kraft av familjen växer och ekonomin växer. Och den där flexibiliteten måste man ju också skapa utrymme för att människor kan få uppleva. Men det första är fördelarna med det här kan man ju förstå intellektuellt väldigt snabbt. Men Ola, det är väl lagom med ett attefallshus. Ska man bygga ännu mer, då blir det ännu mer konflikter med grannar om man plötsligt har ett fyravåningshus bakom jordbrukslandet. Ja, men jag tycker att det som är bra med det här förslaget är ju att min åsikt är att om vi ska komma till rätta med bostadskrisen i storstadsområdena, då måste alla få med att bygga. Idag är i Stockholm så är det ju 30 byggherrar varje år som får markanvisningar i Stockholms stad. Och det, så länge vi har så få byggherrar så kommer vi aldrig att kunna komma upp i de volymer som krävs. Så jag tycker att det är viktigt att alla ska kunna få med att bygga. Men det blir ingen konflikt i det? Nej. Jag tycker det är en sympatisk idé. Jag tycker det här som du själv sa, Ola, det här är en jättebra idé att pröva i kommunerna.
Sen innebär det kanske mer laddade frågor ute i villaområdena, men det finns säkert många områden där man skulle med olika typer av sådana här vidgade rättigheter på detaljplanen att kunna skapa flerfamiljshus och förtätningar som löser en del av bostadsbristen. Så att det är ingen motsättning, utan tvärtom, man måste jobba med alla tänkbara områden. Det tror jag också. Men det som jag tycker är lite märkligt med det här utredningsdirektivet är ju att man grundar det här direktivet på undersökningar av hur folk vill bo. Det tycker jag är lite konstigt, för det är ändå så att i den regering som du sitter i, som har varit i 8 år, så har man ju konsekvent hävdat marknadsmekanismens fördelar. Skola och vård och omsorg, allting ska styras av marknaden och prissättning. Och vad det gäller hus som man äger, alltså bostadsrätter och villor, så är det ju en fri marknad. Och den marknaden, om man tittar på den, vad säger den oss? Varför är det så höga priser i Stockholms innerstad? Är det för att folk tycker det är roligt att betala mycket pengar för att bo? Nej, det är klart att det är en fråga om tillgång och efterfrågan. Så det är uppenbart att den stora, stora efterfrågan, eller den efterfrågan som är allra sämst motsvarar utbudet, det är ju i att boende i innerstad. Att det är dyrt att bo i Stockholms innerstad beror på att det är begränsat utbud av den typen av boende, och det är väldigt, väldigt många fler än som får plats om vi bor där. Så att om man går till att titta på marknaden, så är det ju så att om det är någonting man ska satsa på, så är det ju att underlätta för att bygga en tät stad av den modell vi har i Malmö, Göteborg och Stockholm. Men det är ju det vi gör. Alltså jag vill påstå att, som jag sa, absolut flesta av de åtgärder vi vidtagit handlar om att underlätta ett ökat bostadsbyggande, framförallt för att få fram fler bostäder i tättbyggda områden. Jag skulle snarare säga så att vi har inte riktat fokus på småhusägande tillräckligt mycket, utan vi har lagt oerhört mycket energi på förtätning och fler bostadshus. Den politiska debatten handlar ju till 99% om detta. Ta bara exempelvis de här bullerreglerna, som har klagats på att de försvårar en förtätning av städerna och framförallt bygga nära kollektivtrafiken. Där har vi nu tagit fram en ny lagstiftning som gör att vi ska få miljöbalk och plan- och bygglagen börja tala med varandra och tala med en röst, vilket har varit det stora problemet som har skapat mycket svåra planeringsförutsättningar för kommunerna. Och det andra är att vi har ute på remiss nya bullerregler som är generösare och tydligare förhoppningsvis, som gör att man kan bygga ännu mer nära kollektivtrafiklägen, nära, ska säga, olika trafikleder. Och vi säger också att man ska vara ännu mer generös när man bygger studentbostäder, just för att skapa de här attraktiva lägena som många efterfrågar. Det handlar om hela planprocessen som är mest knepig, självklart, i just det täta området med många människor. Kan man inte slå ihop några flugor och bygga villor på hustaket inne i stan? Ja, men det finns tredimensionell fastighetsbildning har vi ju skapat. Det var det enda Socialdemokraterna lyckades åstadkomma före 2006, det var den lagen. Och den har ju börjat användas på ett antal ställen. Så man bygger bostadsrättsföreningar och lite småhusvarianter på tak på ett antal ställen. Det är mer en ekonomisk fråga när man upplever lönsamt. Men det tycker jag är jättebra idé som också används på fler och fler ställen. Men som sagt var, vi måste också fundera på hur kan man möta också behovet av den som vill äga sin egen bostad, sin egen täppa och ha lite mera markkontakt med när barnen är små och liknande saker. De människans behov är också värt att uppmärksamma. Och här har vi har ju inte problem i Stockholmsregionen med att det är byggt färdigt Stockholms län. Det måste finnas plats även för en, ska vi säga, klassisk småhusbebyggelse. Men försöka fundera, hur kan den bli smartare ur miljösynpunkt och kollektivtrafiksynpunkt än vad vi kanske har gjort tidigare nu i Villupsområdet? Kan vi bara gå tillbaka till Attefallshuset? Det gick ju ett sus bland villaägarna i hela landet när det här blev ett faktum. Mm. Men vad får man göra och inte göra i det här huset? Där är det ju ganska otydligt. Men alternativ för att ha en verksamhet i den här lilla huset är ju inte så självklart. Kan du ha en kebabpizzeria till exempel? Inte näringsverksamhet. Det är en komplementbyggnad till det befintliga huset som ska vara 4,5 meter från grannen, och det får max 4 meter och 25 kvadratmeter. Och det är en
hus som tillåter permanentboende, och därför måste man också göra en anmälan till byggnadsnämnden och få ett startbesked där man kollar framförallt de tekniska och säkerhetsmässiga förutsättningarna. Om men, grannarna godkänner det då? Om grannarna godkänner det? Grannarna har ju ingenting att säga till om. Alltså, om det är närmare än 4,5 meter, då måste grannen ha gett sig godkännande. Är det längre bort än 4,5 meter, då kan man bygga utan ett bygglov. Men en granne kan ju faktiskt också begära tillsyn hos byggnadsnämnden om man tycker att inte reglerna har följts. Men problemet med att huset skulle eventuellt skymma någonting och sova, ja, det kan finnas i vissa lägen om man inte har kommunikation med grannen. Men det problemet har vi också idag med höga häckar och träd och liknande saker. Och då också har man en möjlighet att gå till byggnadsnämnden och begära en tillsyn. Och då kan byggnadsnämnden gå in och korrigera. Men har man följt reglerna punkt och pricka, då ska man kunna bygga sitt hus. Alltså, det här är ju väldigt, det här är verkligen att så tvedräkt i Sveriges alla villaområden. För det här kommer ju naturligtvis att leda till, för det är ju precis som du säger, att så länge man inte går närmare 4,5 meter från nollgränsen och håller sig till det som sägs inom byggsområdet, så får man ju bygga, oavsett vad grannen tycker. Och det är klart att det här kommer ju leda till oändliga konflikter och kommer så att man får till också. Ja, men alltså det är ju lite just skillnad när det blir, ju större huset blir, just klart, ju större blir ju konflikterna. Ola, får jag bara fråga, Jakob, kan inte du ansluta golvet där? Du har sagt, vill du säga någonting nu? Jag skulle ställa en fråga till alltså, jag tycker ni verkar ha olika inställningar till vem man vill ha konflikten med. Alltså, jag kan ju tänka mig att Attefallshusen kan ge en del konflikter, men alltså, har man inte heller, om jag ställer frågan till dig Börsta, har man inte heller konflikter med sin granne som man ju liksom kan prata med, än med staten som kör över en rakt av? Ja, det vet inte fast. Alltså, jag tror nog, jag vet inte riktigt på vilket sätt staten skulle köra över den. Vad menar du med det? Alltså, om din vision var att vi låter dem bygga liksom, fyrvåningshus, och ni har ingenting att säga till om det heller. Nej, men alltså, så är det, nej, men alltså, det också, nej, men tvärtom så är det så att om man gör, det jag föreslår är ju att inte att staten, utan det är kommunen som håller i planinstrumentet. Och att det är kommunen som gör det här, och då ska det naturligtvis gå till på det sätt som, planprocessen alltid går till, med samråd och utställning och så vidare. Så det sker ju enligt de regler som gäller idag som är väldigt hårda. Men vem får man mest att sätta emot, sin granne eller kommunen? Ja, men det är ju så här. Alltså, jag kan säga så här, det är ju ett välkänt faktum och ett stort problem som många pekar på i stadsbyggnaden i Stockholm, att grannar har extremt mycket att säga. Får vi höra vad bostadsministern säger? Jo, men det är intressant att om du följer reglerna och gör om detaljplanen så att man ökar byggrätten på ett villaområde, låt oss säga att 4 gånger, så man skapar möjligheter, ja, då måste man samråda, men man kommer få överklagningar, men i slutändan så kan fullmäktige besluta om att ändra detaljplanen. Och då blir man överkörd som granne efter det. Så bara gör man proceduren ordentligt som kan ta sin tid och vara ett antal gånger, så har man inga speciella skäl att anföra om att det här skulle vara miljöförödande på något sätt. Då blir fullmäktiges beslut att detaljplanen är ändrat och sen blir bygglov beviljat. Och då är grannen utan möjlighet att han kan överklaga, men det blir bara formalia. Då får man hoppas att grannen inte är med i kommunfullmäktige. Nej, precis. Ja. Då kan han ha en viss påverkan. Ja. Men området som bor i området. Men jag tycker att det här blir liksom lite, det är lite det som är märkligt med regeringens hållning. Då, att, å ena sidan så har man en PBL och en planprocess. Och man får liksom lite känsla av att, så här, att ni tycker att den där, kan vi inte hitta något sätt att runda den här jobbiga dagen som vi har. Men ni sitter ju i regeringen och ni har ju gjort i 8 år. Jo, men alltså, plan- och bygglagen är ju ett ingrepp i äganderätten. Alltså, utgångspunkten måste ju vara i ett rättssamhälle och utifrån de värderingar jag står för, att äger jag någonting så äger jag det. Då har jag makten över det. Men plan- och bygglagen är ett ingrepp i detta. Där faktiskt offentligt kan säga att du får inte göra det och det och det, eller du måste göra det. Och det sker då under ett antal så här, procedurer som man måste fastställa. Men där kan faktiskt med demokratiskt fattat beslut efter chans att pröva sina åsikter, så kan faktiskt offentliga fastställande detaljplan som gör att jag känner mig rättslös eftersom det blir ingrepp i min äganderätt. Men det där är ju jättemärkligt. Jag har accepterat det. Det är en kritik som var mot lagförslaget om de här Attefallshusen. Kom ju från lagrådet. Som, det var inte liksom allt om alla eller någon som ville expropriera, utan det här var ju höga juristerna i lagrådet som sa att
den här lagen är helt undermålig och den kan inte antas i den här formen därför att den är inskränkningar i rätten. Så att det vi har gjort det är faktiskt att mot lagrådets rekommendation. Det var inskränkningar i, tyckte de, i rätten att få saken prövad. Men de sa så här, genom att det blir ett kommunalt beslut, i och med att vi ställer krav jämfört med fritidsboden, att man måste gå till kommunen och begära en anmälan, begära starttillstånd, då uppstår ett kommunalt beslut formellt sett. Det tyckte de borde kunna överklaga. Men hade vi inte krävt detta och varit mer anarkistiska av oss och sagt att det bara smäller upp ett 25-kvadratmetershus utan bygglov, utan anmälan till kommunen, då hade inte uppstått något kommunalt beslut och då hade lagrådet varit tyst rent principiellt. Men det är en väldigt liten inskränkning i den här anarkistiska ordningen till villaområden som vi visar i med fallhuset. Ja, därför att vi tycker inte att man kan ta hur drastiska steg som helst, utan vi vill pröva nu en vidgad frihet för villägare, småhusägare att komplettera, fritidshusägare och liknande saker. Och jag tror att i de flesta fall så kommer man lösa det här på ett mycket bra sätt ihop med grannarna. Och kom ihåg, vanliga vilda tomter som är ganska begränsad storlek, kommer inte sånt här hus att rymmas. 4,5 meter den, 4,5 meter den, 4,5 meter den. Och det står ett hus också på gården. Det blir inte många kvadratmeter kvar. Så att det här blir ju i större villatomter, fritidsområden, utkanten kanske av centrum som det här kommer vara aktuellt. Och där kan det vara ett mycket viktigt komplement. Vi bara hålla hanen här lite grann, Ola. Vad tänker ni? Måste jag ha mikrofonen eller kan du ha? Nej, vi får se hur du låter, tänkte jag säga. Jag gärna komma gott lite på Vattenfallshuset. Jag har frågat till Ola. Varför det? Daniel Liljeberg heter jag. Jag var också på Villägarna som chef. Jag tyckte den här inledningen som du höll här, Ola, var väldigt intressant. Södermalm var en gång i tiden småhusbebyggelse och Malmö och sådär. Och när markvärdena steg så är det helt plötsligt något annat då. Och nu säger du att slutsatsen av det är att Bromma och Aspudden och sådär, det ska hända samma sak där. Och det kan vara korrekt. Borde inte den andra slutsatsen av det resonemanget var att vi borde planera för väldigt mycket ny småhusbebyggelse så att den om 100 år kan bli den nya Södermalm? Alltså jag tycker prioriteringen måste ju vara att i första hand att så här, låta Södermalm och innerstaden i Stockholm till exempel expandera utanför tullarna. Det är ju liksom det som det finns efterfrågan på. Och det är det som driver upp markvärdet och det är det som är liksom marknadens ska man säga, det är liksom en signal som överröstar det mesta som inte kan missförstås. Det är liksom den typen av tätstadsbebyggelse på. Den typen av tätstadsbebyggelse lider vi en väldigt stor brist på. Efterfrågan överskrider utbudet många gånger. Så att det är där vi ska lägga in krutet. Sen så finns det ju, alltså jag tycker inte det argumentet är särskilt starkt därför att det finns ju väldigt, väldigt mycket villaområden runt våra storstäder. Om jag minns rätt nu så är det väl ungefär 30% av alla hus i Stockholms län är ju småhus. Och likadant i Malmö och i Göteborg är det ännu mer småhus. Jag tror det är 40% småhus. Jag tror att Attefall ville säga någonting också. Jo men i tuffen tråd av marknaden, ja det är korrekt att vi har ett starkt tryck på bocentralt. Och vi måste möta det behovet genom både förtätningar och nybebyggelse och liknande saker. Helt med på detta. Och det är också det som sker. Och det sker ska säga, en vidgning av ska säga, staden i den meningen att det blir mer av stadsmiljö även utanför tullarna, exempelvis i Stockholm. Och den utvecklingen ska vi jobba med. Och vad är det som begränsar då att inte utbudet är större? Jo, det är tillgången till mark. Det är det som gör att marknadsekonomin fungerar. För om priset stiger och ökar utbudet i en normal marknadsekonomi, vill fler köpa pennor, då ökar man produktionen när man ser lönsamheten i detta. Problemet är att produktionen ökar inte den takt som vi behöver. Det är för att vi har inte tillgång till mark, byggklar mark. Alltså måste planprocessen förkortas och effektiviseras och liknande saker. Vi är helt överens om detta. Och gör man ingenting åt planprocessen och får fram mer mark, då kommer man också att få en stigande prisutbud. Och det är också det som är skäl till att man i innerstaden aldrig kommer att kanske helt och fullt kunna svara upp mot efterfrågan. För den lilla ska säga, geografiska ytan är svår att lösa bara med mer mark. Men man kan göra det runt omkring och så. Men som sagt, att se inte detta som en motsättning, den utvecklingen som är starkare idag än tidigare. Som att man också måste fundera över hur kan vi också lösa människors behov och önskemål om också kunna bo i en egen liten hus med en egen täppa och
med lekplatser, barnen och springa ute på dagen. Det är många som vill ha det också i olika skeden av livet, men inte när man är 22 år. Nu har det kommit upp en del händer i luften här. Ska vi försöka samla ihop frågorna och se vart vindarna blåser här? Säg vem det är. Ja, hej, jag heter Alexander Ståhle, forskare på KTH i stadsutveckling. Och jag tycker vi börjar landa nu i kärnfrågan här, att det är mångt och mycket handlar om mark. Och jag skulle också vilja påpeka, det har gjorts den största, alltså när vi pratar om efterfrågan här, det verkar som att det är det centrala här, hur vill folk bo? Om jag frågar mina barn, vill jag äta glass hela dagen idag? Så säger de, ja gärna, men det är inte så nyttigt. Alltså, vi har gjort den största studien av småhusmarknaden i Stockholm som någonsin har gjorts tillsammans med Evidens. Det fanns ett analysföretag där vi kan se att småhusägarna, eller småhusköparna ska säga, de söker centralitet, nära till kollektivtrafik, bilträngighet är ganska viktigt för dem, men inte särskilt viktigt. Alltså, man söker sig till staden för närheten. Och det här innebär ju att vi kommer till den kärnfrågan här egentligen, att det är ingen fri marknad. Alltså det som man är inne på här, om man vill ha mer villor så måste staten gå in och bygga ny infrastruktur. Det vill säga att staten har en makt över utbudet, bostadsutbudet. Och jag tycker elefanten i rummet här är ju de stora motorvägsprojekt som pågår i städerna. När vi till exempel lägger 50 miljarder eller vad det nu kommer att bli på förbifarten, så kommer vi skapa en enorma möjlighet att bygga villaområden som får så att säga externa effekter på kommunen i övrigt, som inte motsvarar den efterfrågan som egentligen finns på centrala bostäder. Så jag skulle vilja ställa en fråga. Det pågår ett parallellt seminarium alldeles nyligen i USA. Jag vill anta den parallellen för att svenska och amerikanska villaområden och livsstilar är väldigt identiska. Min fråga är, varför säger borgmästaren i Atlanta att om vi ska bli competitive, om vi ska bli duktigare än andra städer i världen här, så måste vi lyfta våra stadskärnor och sluta bygga för bilen utan bygga för människor. Och den frågan riktar du till Attefall, antar jag. Det råkar vara så att dessutom så säger att detta här är någonting som FN säger till alla världens städer. Ja, okej, då gör vi så här. Kan inte du bara notera det? Nej, svara inte. Utan vi tar tre frågor på raken här och så får vi se vart det blåser. Ha gärna korta frågor. Anders Karlbring, Jimmy Stockholm. Jag kan konstatera att Boverket gjorde 2006 en analys av det fullständiga husbeståndet i Sverige. Och där kom man då fram till att mängden kvarterstad är ungefär 6 promille av det totala husbeståndet. Så jag funderar då, varför tillsätter inte regeringen en utredning till varför den här typologin är så oerhört underrepresenterad när vi ser att behovet är så stort? Tack! Tack. Och så har vi en fråga till och så kan du bara hjälpa mig. Tack så mycket. Och så sista för den här omgången då. Hej, mitt namn är Hanne, jag kommer från Jörga Bostad. Nu. Jag vill gärna prata lite mer om attefallshuset. Jag försöker verkligen förstå hur vi kan lösa bostadsbristen med det. Vi har 300 000 ungdomar som står utanför bostadsmarknaden. Vi har över 400 000 som står i Stockholms stads bostadskö. Vad är det för boendeform? Är det ett förstahandskontrakt? Är det ett andrahandskontrakt? Är det ett inneboende kontrakt? Och vem vill bo inneboende på någon annans tomt? Jag visste den skulle komma. Okej. Då tror jag faktiskt du får börja svara nu. Vi började i Chicago, eller? Nej, Atlanta. Jag råkar vara där. Jag bodde på ett hotell i downtown. Efter klockan 6 var det stendött. Bara några knarkare och uteliggare fanns på runt kvarteren. Allt liv skedde ut för förorterna, i villaområdena, där centrumen var också, och handel var och restauranger var. Skulle man ha nöjen så åkte man dit. Ja, men det är inte jämförbart med Sverige. Den typen av städer, klart att de måste skapa någon stad. De har ju fullständigt misslyckats med stadsplaneringen från början. Jag tycker att de här amerikanska exemplen blir absurda liksom. Det är ju inte det vi ska skapa. Det finns kanske en av de få städer som verkligen har en stadskärna och liv i staden, eller Austin i Texas. Som jag själv har besökt, men tyckte det var fascinerande. Mer likt den svenska i filosofin. Alltså, jag förstår inte. Jag tror att
jag brukar håna så att jag drar igång så mycket utredningar och uppdrag. Och då brukar jag själv säga att jag har dragit om 65 stycken, jag kanske drar det, tror jag, snart 90. Ett av dem handlar om hur skapar vi också fler småhus. Men det får en del människor gå i taket. Ett uppdrag. Varför är det så hatiska mot människor som bor i småhus? Det är ju ingen motsatsställning. Vi måste ju bygga så att vi kan svara mot alla möjliga olika behov. Och det är inte lösningen med stort L på bostadsbristen med attefallshus. Det är en av flera åtgärder för att möta de olika typer av behov som det här handlar om. Jag vill påstå att den största delen av vårt arbete har handlat om hur får vi fram mer byggklar mark i våra städer och tillväxtorter? Hur får vi snabbare planprocesser? Hur löser alla planeringsproblem som blir allt mer aktuella i takt med att vi förtätar mer och bygger allt närmare? Är du inne på svarhandskapansvar? Jag svarar på alla frågor. För jag tycker det är så absurt detta hat mot småhusägande som en del visar. Det vill respektera de människorna också. Och så svaret på hans fråga. Ja, det var ju inte riktigt där min fråga handlade om. Nej, men problemet är att vi också, när vi förtätar i förorten, till exempel, vi bygger mer skivhus, vi bygger mer fotos, vi behöver också bygga den attraktiva staden och det behövs en större tydlighet kring detta, för det här har vi misslyckats. Och där har vi också, för att ta ett annat uppdrag som Boeke redan har sedan tidigare, så är det, hur sprider vi de goda exemplen kring den hållbara stadsutvecklingen? För att just sprida kompetens från de goda erfarenheterna så att vi får just, ska säga, stadsbebyggelse med hållbarhetsperspektiv och väger in hållbarhetsbegreppets alla delar, sociala, ekologiska och ekonomiska. Så där handlar det mycket om att hur går vi vidare med det för att just skapa de här mest miljövänliga, mest ekonomiskt rimliga, mest socialt acceptabla stadsmiljöerna och de goda exempel som faktiskt finns. Och det här ligger på kommunerna, men vi kan understödja detta från statens sida och vi kan hjälpa till med goda råd och arenor för erfarenhetsutbyte och liknande saker. Och där har Boverket samt med andra myndigheter nu ett uppdrag att jobba med detta utifrån banden, den här delegationen för hållbara städer, deras erfarenheter och sådana saker. Så vi jobbar med de frågorna. Okej, och så ung bostad. Ja, jag vill svara på attefallshusen. Det är inte lösningen med stort del. Men det kan vara på marginalen bidrag till den unga som flyttar hemifrån men inte hittar någonting. Kanske kan bo på tomten hos sina föräldrar men få ett eget hus. Jag vet en del äldre som vill flytta närmare sina barn men ändå ett eget hushåll. Det kan vara en lösning. Det kan vara för uthyrning i vissa lägen. Det kan vara bara för den expanderande familjen som vill kanske få mer utrymmen och kanske flytta kontoret som man är egenföretagare ut till ett komplementbostadshus. Eller fritidshusägaren som vill ha ett hus till på tomten för att barnen också ska ha det eget utbildning. En mängd olika användningsområden som kan finnas. Men som sagt var, vi måste bygga fler smålägenheter för ungdomar. Vi har ett regelpaket för enkla regler för att bygga mindre, smartare, flexiblare på fler platser än idag. Smålägenheter och studentlägenheter. Ett batteri av åtgärder som trädde i kraft 1 juli i år och som också trädde i kraft 1 januari när det gäller bullerreglerna. 2015. Så att här är det massa saker. Okay. Det byggs massa mera små bostäder också nu. Ola har en replik. Men ta det kort, Ola, så vi hinner två. Nej, men jag tänkte att jag skulle föregå den här utredningen och svara på varför det byggs lite småhus. Och det är det att vi har ju inte haft någon statlig bostadspolitik i Sverige sedan början av 90-talet när de tog bort subventionerna. Så att hela den här frågan ligger ju på kommunerna. Det är de som har frågan i sin hand. Och det här med finanspolitik, då är det ju så att anledningen till att ett småhusbyggande har gått ner, det är ju en direkt kopplat till att man införde ett lånetak på 85%. Därför att de som bygger och flyttar in i nya villor är ju i väldigt hög grad unga familjer med inte så solid ekonomi och de är beroende av lånen väldigt mycket. Och man införde ju det här lånetaket därför att hushållens skulder är ett av de största hoten mot svensk ekonomi enligt många kvalificerade bedömare bland annat. Då stoppar vi där, då vet vi det. Ola, ge mig mikrofonen. Tyvärr har vi bara en. Det var du först, och du vill också. Då måste det vara så här, innan du ställer frågan. Vi har 4 minuter, officiella minuter, på det här seminariet. Jag vet att många vill ställa fler frågor till Stefan Attefall. Attefall, hur länge kan du stanna? Kan du stanna till 10? Nej, jag ska bara 11.00 och tala om offentlig upphandling. Ja. Du gör så här, ställ frågan, kort.
lös infrastrukturen, för det finns massor med mark och städer som Stockholm. Det är hindret för som barnfamilj med att sitta 2 timmar i bilkö varje dag. Man var hemma och sömnade. Det tror jag är huvudorsaken. Mark finns det oändligt. Tack. Och sen hade vi en... Oj, förlåt. Svara inte nu i fall, utan vi bara... Kort fråga. Det är jättejobbigt. Ja, men det är just det att om vi nu ska bygga en bostadshus på mark, då sprider vi ut staden väldigt mycket. Och då undrar jag lite grann, lös infrastruktur, säger du, men då är det en bilinfrastruktur. Hur vi kan ju inte försörja en gles stad med kollektivtrafik. Han menar inte bil, säger han. Han menar inte bil, men då vill jag veta, bara, hur menar du att vi ska försörja villastaden? Jag pratar med Stefan, för att det handlar ju om det. Hur menar du att man försörjer den glesa staden som blir resultatet om vi bygger mycket mera villor? Det byggs ju en del villor i Göteborg idag, liksom av sig själv. Men om du säger att det är viktigt att vi bygger mer villor i storstäderna. Vi kan bygga 200 villor på Heden i Göteborg, eller ska vi bygga 5-6 tusen lägenheter? Hur löser vi det här med infrastrukturen? Hur löser vi att folk ska ta sig till och från jobbet om vi bygger mycket mer villor? Då får du svara så länge. Jag vill säga att det finns säkert många förklaringar. Bolånetak kan påverka, men problemet med småhustillverkningen, den var före bolånetak kom. Alltså de kom aldrig ur finanskrisen, så det finns någon mer förklaring. En förklaring kan vara det med infrastruktur, men då är inte lösningen tror jag bara vägar, utan det handlar mycket om att kanske titta på hur kan vi få bättre, snabba bussförbindelser. Det finns några försök nu i Skåne kring en superexpressbuss. Kan man inte samt titta på, kan det vara någonting att hitta bättre? Vi har ju det villområden som försörjs ganska bra med bra direktbussar som går. Ja, det kan vara ett sätt. Jag tror också att det finns en slags prioritering. Stadsbyggnadskontoren runt om i Sverige, de lägger starkt fokus på just förtätning av staden. Vi kanske måste öka kapaciteten för de också orkar med att kanske planlägga lite villområden. Alltså det finns en brist där också. Men det finns också självklart olika typer av begränsningar kring mark. Vi har aviserat att vi ska ta ett bättre grepp om strandskyddsbestämmelserna som är alltför oflexibla tycker jag och fyrkantiga. Det kan vara ett sätt, och inte minst när man kommer utkanterna alltså av stadskärnorna till ytterkanterna. Det är inte så att man ska bygga i centrala Göteborg en massa nya villområden. Där passar det bättre med flerfamiljshus. Och jag tror nog att Göteborgs politiker kan bedöma detta bäst. Men vi måste se, finns det någonting i regelverk, finns det någonting i institutioner som förhindrar att möta upp en efterfrågan finns på samma sätt som vi måste bli bättre på att möta upp efterfrågan. Nu rycker din kompis Anders mig här medan jag får förberett paket. Jag vill bara höra, vad hade du för fråga? Så du kan i alla fall fundera på den när han går till nästa. Och jag hade inte tänkt att jag skulle fråga, jag skulle bara balansera diskussionen lite och säga att Strängnäs kommun har haft otroligt många efterfrågningar på den här Attefallshusen. Vad bra. Och ser väldigt positivt på detta. Ja, det var kul att få gå med den liksom, eller hur? Jakob? Innan jag försöker sammanfatta det här fantastiskt så vill jag tacka Stefan för att komma hit. Tack så mycket. Vi fortsätter den här diskussionen nästa år. Är det en upplåsbar villa? Det är en upplåsbar villa. Tack ska du ha. Tack så mycket.